Kvadrattal är det tal som kan skrivas som en kvadrat av ett helt tal. De kan beskrivas med följande mönster. De tre första kvadrattalen är alltså 1, 4 och 9. Vilket är det? Sådär. Det skulle vara sjätte kvartal. Så har vi 7 upphöjt till 2 är lika med 49. Ente, då har vi 1 upphöjt till 2. Är 121, 170 och 289 kvartal. Så om vi kan ta roten ur 121, då får vi 11. Svaret är ja. 170, det tror jag inte att det är exakt, så det här är nej. 289, det är med 9. Är det 13 då? Nej. Det måste vara 17. Ska vi titta om det är så. 17 multiplicerar med 17. 9, 4. Då har vi 11. Och sen 7. Sen är det 279. Då är svaret här är ja.